Hallå, vadå fyra kromon och typ... This ain't okay, man. Du får typ ingenting. Alltså, oh my god. Okej, nu ska jag bara hålla över, för nu är de två sista. Nu är det dags. Legendaddy, Legendaddy. Oh, fick du? Va? Jag skojar. Det är så många. Det är så vansinnigt. Alltså din tur är... Golden Divine Fervor! Favor! Oh my god! Ja, men... Oh my god! Luck too strong. Oh, Harrison Jones! Yes! Seriöst? Yes, it's a Golden Divine Favor! Nej, fan, ingen rollback.